Hallå hallå bloggen. Idag har vi faktiskt tagit oss till Sala och ska tillsammans med världens bästa Marie skapa lite nytt content. Så jag tänkte att jag skulle få hänga med på det. Så vi tar oss till gallerian. Häng med! Kalle! Världens bästa Marie! Kallt, det är jätteskönt här. Hej! Kul att se dig. Nej gud, fy fan, det var 26 lördags. Vad ska vi göra idag då, Marie? Idag ska vi filma här i Sala Galleria Torva. Jag och Kalle. Precis, med världens bästa dialekt. Exakt. Ja, och som innanskötska. Ja, det blir fint. Och vassmalenska då, vet du. Ja, men det är ju bättre än innanskötska. Nej, jag ska inte ens försöka hålla på. Och härma det, ja. Ja, det är ju roligt. Det är humor, det är humor, det är humor. Så. Vad har du gjort nu, Marie? Nu har jag varit inne och stressat på jordens och filmat. Och vad har du gjort då? Jag har kastat skor tvärs över rummet. Mm. Det har jag gjort. Tror du det blir bra? Mycket, när Kalle sköter kameran. Jag litar fullkomligt på honom. Alltså, det är ganska skönt att han litar på mig. Ja. Ja. Att det kanske blir bra. Ja, det tror jag. Ja. Det är alltid bra. Ja, men vi chansar på det i alla fall. Ja. Men ja, nej, så då har vi kastat skor. Nu har vi kastat skor. Ja. Och nu ska vi vidare till Lindex. Kasta blommor. Jaha, nej. Blommor? Lindex ska vi till. Ja. Ja. Eller, nu ska vi kasta kläder. Just ja, och så sätter de sig bara på dig. Ja, precis. Ah, nu fick jag en bra idé. Ja, eller hur? Ska vi prova? Dude. Woo! Ja, nu ska vi gå in till Therese på Eurosco och se vad hon har för fina vår- och sommarnyheter. Nu börjar du egentligen med att du kör ett hopp. Ja, det var bra. Ja, du kör ett hopp. Ja, inget hopp. Nej, men det är bara första från början, för då blir det inte... Regissör, jag ska inte lägga mig. Kajsbo, jag vill få stå och dricka här. Yes, när du vill sen. Oj, gud, jag kan inte hålla det. Börja med hopp. Snyggt. Pose. Ett, två, hopp. Snyggt. Mycket bra. Varför gjorde jag så här? Ja, du får köra en gång till om du vill. Nej, jag vet inte ens hur det ser ut. Men... Nej, alltså det är helt rutt. Det är kanonbra. Det blir nog bra. Då kör vi nästa då. Ja. Jaha, nu ska vi gå in till Lindex här och titta vad de har för sommarnyheter. Och vet ni vad? De har världens häftigaste modell här inne. Häng på. Ja, heldags, nej, halvdags filmande. Ja. Är vi nöjda? Vi är väldigt nöjda. Mm. Och vi skapar något unikt som vanligt. Som vanligt. Mm. Och nu är det dags för? Hoppsan Kerstin, nu kom vi in på sushin här. Det var ju oväntat. Ja. Brukar vi göra? Brukar väl göra, va? Nej. Nej. Ja, nu är vi hungriga i alla fall. Ja, nu är vi värda sushin. Det är vi värda. Mm. Ja, men gött då. Så då, är vi nöjda med dagen? Ja, det är vi. Som vanligt, ja, Kalle. Så är vi nöjda. Du har godkänt filmerna. Jajamän. Så vilken var bäst? På mig naturligtvis. Såklart. Såklart. Stjärnan i Sala. Ja, ja. Sala. Sala. Ja. Så lär de prata som dig nu. Ja. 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 Och nu ska du åka hem.
Ja, det är mot Norra. Tre timmar bil. Tack för idag då. Ses i höst då. Det gör vi. Hejdå.